Nej men snälla, hej och välkomna. Idag ska vi göra en av de dyraste videorna som jag någonsin har spelat in till min kanal om vi räknar bort alla adventskalendrar. Det är nämligen Gucci och det här är smink från Gucci. Jag har köpt 5 stycken produkter och jag köpte de här när jag och Fredrik var i Köpenhamn i, ja, september eller något sånt. Och sen har jag inte kommit till det för att vi har ju varit så uppe i adventskalendrar. Men idag ska vi alltså göra ett wear test och verkligen hårdtesta Guccis makeup. Jag har 5 stycken produkter. Jag har deras Natural Finish Fluid Foundation. Jag har deras Glow Hydrating Mist. Jag har ett Cheek och Eye Powder i Luminous Matte som jag kommer använda som blush. Jag har ett bronzing powder och jag har ett beauty powder som är typ deras setting powder. Och det här ska vi testa idag. Jag kommer att testa alltihop och jag är så taggad. Jag köpte det själv. Jag kommer inte ihåg riktigt. Det finns ju några olika typ så här stora lyxvaruhus eller skönhetsvaruhus i Köpenhamn. Och det var inte på Magasin som är typ deras stora. Utan det var på en andra som jag inte kommer ihåg vad det heter nu överhuvudtaget. Hur som helst så... Tjejen som jobbade där, förlåt nu har jag tappat ditt namn bara för det, hon är så trevlig, alltså så god, oh my goodness, och jag fick så fin hjälp, så jag är skittaggad på att testa alla de här grejerna. Jag kommer göra någonting annat på mina ögon sen, för att jag köpte inga ögonprodukter från Gucci, utan vi kör ett full face Gucci på ansiktet, och jag hoppas att om de här är bra och värd prislappen, så... kommer jag säkerligen att testa mer i framtiden. Okej, jag har ingen primer på ansiktet. Men jag har gjort min vanliga hudvårdsrutin. Jag har solskydd, allt det där. Men jag tänker att vi börjar med lilla misten. Och det här är alltså en... jag vet inte om ni ser för den är lite frostad. Men den är lite byface. Så att den har lite olja eller någonting i sig som separerar. Så man behöver då skaka den här lite grann. Och det står Glow Hydrating Mist för prep, set och refresh. Så man kan använda den alltså innan smink, under smink, efter smink och sen under dagen. Och det här är, den är sjukt lyx. Alltså wow, vad lyxiga förpackningarna är på Gucci. I cannot. Så jag kommer börja med att mista hela mitt ansikte. Nu ska vi se om den kommer igång. Åh jävla vilken fin mist. Alla de här lyxhusen. Dior, Chanel, Gucci, ni fattar. Brukar i regel ha... Åh jävla vad jag nyste. Brukar ha ganska mycket doft i sig. Det tycker jag att den här också har. Och det är ju någon sån här lyxgrej. Jag fattar inte riktigt vad ska man säga, gud jag kommer nysa igen. Jag fattar inte riktigt varför det är så. Men det är så i alla fall, så det kan vara bra att veta när man ska köpa av någon av de här dyrare märkena. Det är samma sak med typ så här Sisley, ja men du vet så här riktiga lyxgrejer liksom. Misten känns väldigt bra, själva mist var jättefin. Jag kommer använda den lite mer om en stund så vi får se hur den känns. Men jag låter den sjunka in lite grann medan jag går och blöter min svamp. Och vi ska slänga på foundation. Okej, så Gucci har 2 stycken foundation eller 2 stycken basprodukter. Jag valde deras Natural Finish Fluid Foundation. De har också typ en cushion foundation som är lite lättare, glowigare. Men den fanns inte i min färg i lager när jag var där. Så jag tog den här och jag gissade på färgen 161. Och jag köpte den här när jag fortfarande hade lite solbränna kvar efter sommaren. Och det har jag inte nu, det har jag helt lagt sig. Så vi får se hur färgen är, men vi får... We'll get used to it, så att säga. Det här är i alla fall då en foundation. Och jag ska läsa här innan till för er. Suddar ut eventuella ojämnheter. Ger slät och jämn hudton. Naturlig finish. Enkel att applicera. Håller från morgon till kväll. Och den finns i 25 nyanser. Vad jag såg i butik så tyckte jag att de 25 nyanserna var ganska balanserade mellan mörkt och ljust. Men lite svårt att avgöra när man inte typ har swatchat alla och sådär. Men det som jag tycker att väldigt många säger om den här. För jag har läst en del om den och så innan jag köpte den framförallt, så ska den tydligen vara väldigt lätt och väldigt alltså tunn på huden. Så låt oss se, när det är en, åh, den är så lyxig, allting är så här tungt och lyxigt och så, jag fattar att det inte är någonting, oj men gud den är så lätt, ser ni? Jag trodde att den skulle vara mer mossig, som sagt den här färgen är definitivt lite för mörk för mig, men jag tror att undertonen ser väldigt fin ut. Gud den är så tunn, undrar om jag verkligen ska använda svamp. Undrar om inte en så här tunn foundation. Det var inte vad jag förväntade mig. Hade jag nog använt en foundationborste till faktiskt. Jag kör en av mina favorit borstar. Nu tappar jag saker igen. Jag tar en av mina favoritborstar. Det här är Flairs 106. Och jag bar ut den här. Det här är ungefär 1,5 pump skulle jag uppskatta det till. Åh jävlar vad tunn. Jag vet inte om jag någonsin har...
Åh jävla vad fin. Okej, nej. Gucci alltså. Perfekt färg på mig. När jag säger perfekt så menar jag perfekt. Alltså ser ni vilken bra färgmatch det här är? Men alltså ser ni också hur tunn den är eller? Alltså jag vet inte vad jag förväntade mig. Men jag förväntade mig inte det här. Den doftar ganska starkt. Lite rosigt typ. Åh, det gör ju så jävla ont på det där brännsåret. Så jag tror inte att jag ska lägga så mycket där. Utan det får vara lite fult runt det där. Men när jag spelar in det här som sagt så är det relativt nygjort. Så ja. De hade ju också då concealer på Gucci. Men det fanns inte i min färg inne. Och sen så tänkte jag. Vi börjar någonstans. Jag ska bara borsta upp mina bryn lite igen. Så jag struntade i concealer. Utan jag kommer ta den här överallt liksom. Jag tar jättelite till här i mitten av mitt ansikte. För att jag har ganska mycket rodnad och sådär efter att jag har varit sjuk så himla länge. Och min hud verkar verkligen inte vilja bounce back. Och jag kör då också hela vägen upp under ögonen. Jag kommer inte lägga något på locken för att där ska jag lägga ögonskuggsbas och lite ögonskugga sen. Men det gör jag liksom utanför videon. Men alltså, snacka om bra beskrivning på den här foundationen eller? Är det någonting, det är inte skönt. Är det någonting som företag är dåliga på? Det är förväntningar. Alltså beskrivningar på produkten. För det första så är 161 var det jag hade. 161, ja. Typ den perfekta färgmatchen. Det var faktiskt riktigt länge sedan. Det känns inte som att jag har någonting på mitt ansikte överhuvudtaget. Och den har verkligen en utjämnande effekt. Inte fulltäckande på något vis. Men utjämnande effekt. Och den har en sann naturlig finish på min torra hud. Alltså den är inte dunderlystrig, men den är inte heller matt på något vis, utan det är den här perfekta naturliga. Den har liksom neutraliserat mina röda områden, men inte täckt dem helt. Fy fanke vad fint. Jag har nästan inte lagt någonting på den här, för det gjorde så jävla ont. Så jag skiter faktiskt i det. Alltså den här foundationen är så himla fin. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag skippar concealer idag så att vi verkligen får se hur basen jobbar. Ni kommer som sagt få ett wear-test i den här videon, så ni kommer få se hur den ser ut under dagen. Det blir inte världens längsta wear-test, för klockan är redan 14 nu när jag applicerar den här. Men jag ska iväg ikväll, så att det blir ett fint wear-test måste jag ändå säga. Nu då, när foundationen är på, så hade jag egentligen lagt concealer, men eftersom jag inte har någon och tänker inte köra någon, så kör jag det här. För det första, det kommer en sån här liten dunderlyxig och fancy pants pouch. Det här är alltså deras, den heter Beauty Powder. Jag har den i färgen 01 som jag tror var den ljusaste. Jag tror inte att de hade den som hette 00, men jag är inte säker. Alltså förpackningarna på Gucci sminket, mycket lyxigt. Det är mycket lyxigare än alla andra lyxmärken jag någonsin har testat, Dior, Chanel etc. För det är ungefär den prislappen vi pratar. Är det här en... Men alltså de är mycket lyxigare, förpackningarna är så snygga. Det här är också, om inte jag missminner mig, en refill som ni kanske ser på här. Man kan liksom plocka ur alla sådana här grejer och byta ut själva doserna. Så man behöver inte köpa en ny dosa varje gång. Man bara, släng inte Gucci in, mamma. Ja, den överlevde, och tack gode gud. Så här ska vi alltså använda det. Och det här är då ett... det är inte ett matt puder, det är ett typ setting powder, mattifying setting powder heter det. Men vi pratar om det här ganska mycket i butiken, att den har en väldigt naturlig matt finish, så att man blir inte dundermatt, och det är därför den heter beauty powder, om ni förstår. Men den ska vi testa, och jag har tagit fram en, eller jag har vänt så att jag har en ren puff. Den har också, jag vet inte om det syns på kamera, lite skimmer i sig. Jag jobbar in det i puffen, slår av lite. Mer pigment än vad jag trodde. Åh nej. Jag ville typ inte gilla det här hörni, men det här bådar ju jävligt gott. Okej. Väldigt parfymerat även pudret. Har aldrig förstått varför. Eller är det pudret då? Jo då, det är pudret. Doftar lite så här blommigt, ni vet, så mycket så här lyxmärken gör. Jag sätter framförallt runt ögonen. Och på näsan. Det är lite skimrigt. Ingenting som stör. Ingenting som jag tror att du kommer plocka upp om du inte tittar liksom så här nära. Väldigt fin färg på mig. Väldigt utjämnande.
det här är så fint hörni. Shit, shit, shit. Okej. Pudret mycket lovande. Mycket, mycket lovande. Det ska bli så, jag kan inte prata. Det ska bli så spännande att se hur det här kommer hålla hela dagen. Next in line är ju då bronzer. Och den kommer också i en sån här liten dunderlyxig liten sammetspouch. Och här hörni, kolla. Kolla färgen på den här. Den är så fin. Det här är bronzing powder i 01. Eclat Soleil. Och det är väl Fancy Pants French. Alltså det är så länge sedan jag köpte de här nu. Så jag typ glömt bort hur de ser ut. Men den här ser så jävla fin ut. Okej. Okay. I'm game if you are. Det här är också en av mina favoritpenslar. Det är en snedskuren pensel från Flair. Och det är 201 Angled Cheek Brush. Och den är väldigt, väldigt flimsig och mjuk. Som jag tror kommer bli nice. Jag använder så mycket krämprodukter nu för tiden. Att jag typ blir lite skrämd av puder. Oj, mycket mer pigment än vad jag trodde. Ska jag se. Men oj, vilken fin ton på mig. Den här är också då, jag ska se om det står någonting på förpackningen. Där det står bara bronzing powder. Men det är en matt finish. Det är inget skimmer i den här. Det är ingenting sånt. Men mycket mer pigment än vad jag trodde att den skulle ha. Nu kommer det då bli lite fult runt det här. Nej, vad ont det gör. Runt det här brännsåret, fy fan vad klantigt. Om ni vill se hur jag gjorde det så kan ni titta på när jag när jag recenserade Kaja Hair för ett tag sedan. Alltså shit. Nu har det då läkt en gång och sen när jag tvättade ansiktet så råkade jag riva upp hela. Så det är därför det gör så jävla ont. Lite grann på snoken. Jag kontorar inte, utan jag lägger bara lite för att jag inte vill vara så platt i ansiktet. Fin alltså. Även om det är puder så tar jag alltid svampen och går över kanterna, och jag gör det med en ganska lätt hand. Alltså jag trycker inte så hårt, för att puder och krämer går ju, blir ju liksom en sörja om du blandar ihop dem. Men jag tycker att det ger en fantastiskt fin, vad ska man säga, en fantastiskt fin liksom mix om man blandar ihop dem. Här uppe skiter det, det får bara vara fläckigt. Jag lägger lite lite till precis över den här, men det får bara vara fläckigt där, för det gör för jävla ont att blända över. Jag tror inte det är så bra heller, om jag ska vara ärlig. Jag tror att jag tar lite. Vad ont det gör. Okej, så första utlåtandet på bronsen är också fint. Mer pigmenterad än vad jag trodde att den skulle vara. Och jag kan säga det, att jag tror att ni ser det också. Det är ju svårt att säga om det är hela basen eller inte. Men den är liksom inte tvärmatt. Utan den är det är inget skimmer, inget glitter. Den har bara den här natural luminosity i sig. Alltså att den har, ja men lite partiklar av någonting, lite, lite skimrigt. Men det är inte så att jag känner mig glittrig eller skimrig på något vis. Det är någonting med tonen dock som inte jag tycker klaffar skitbra. Den är ganska neutral i tonen. Jag tar bara en puder på färg och ser om jag kan. Den är ganska neutral i tonen. Men jag vet inte om jag älskar färgen. Om jag ska vara helt ärlig. Det kan också vara för att jag ser så jävla mycket mattare ut än vad jag brukar göra. Jag får se när allting, allt sminkar på. Då kanske jag känner lite annorlunda liksom. Men fin alltså. För fan vad fin den här basen är. Okej, ljuvligt. Bronzer. Fin formula. Lätt att arbeta med. Otrolig förpackning. Alltså wow. Men jag älskar inte färgen. Låt mig se dock när allt sminkar på. Jag känner mig lite sjuk när jag inte har någonting på ögonen. Ni vet ju att jag brukar sminka ögonen allra först, men jag ville börja wear testet så fort jag kunde. Sen då har vi nästa produkt, och det är Cheek och Eyes Powder. Och det här är ett Luminous Matte. Så det här tror jag beskriver lite mer formulan på de här. Att det är då en det är liksom inget skimmer, inget glans i den överhuvudtaget. Men att gud vad olje jag var här nere. Jag vet inte om det var misten eller om det var min hudvård som har klungat sig i mina väck. Whatevs. Men det här tror jag i alla fall beskriver deras slang ganska mycket. Att de är liksom matta, inget skimmer, inget glitter. Men de har en lyster i sig. Jag tar samma pensel som jag använde till, oj vad pigmenterad också. Samma pensel som jag använde till bronsen. Doftar samma, lite så här kärringblomma, sorry. Jag gillar ju då, till skillnad mot alla andra nu för tiden som bara lägger här upp och ska lyfta och hålla på. Jag gillar att framhäva min rundhet, och man ser mycket, mycket yngre ut om man liksom lägger fram här. Den naturliga
rodnaden är. Om ni tittar på eran hud på en bild när ni är lite så här, alltså druckit lite vin, är lite så här blossiga, eller inte druckit något vin, men ni fattar, när ni har så här skrattat och är lite blossiga, den placeringen på rouge är den absolut bästa för ditt ansikte, för det är där liksom som din egna struktur ligger. Så jag själv, jag blir väldigt röd längst hela så här, så jag gillar att lägga den så här. Jag kan säga det här och nu. Jävla skit. Jävla skit. Jag kommer behöva så jävla många av de här. Helvete. Det här är ett av de finaste rougen jag någonsin har testat. Jag har valt den här för 04 Bright Coral. Sen vet inte jag om jag hade kallat den här Bright Coral. Men det är vad den heter. Helvetos, vad fin. Allt i svampen, hörni. Oj, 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 oj. Åh jävla vad fräsch jag ser ut. I'm looking fresh. Nu kör vi en omgång till då med misten. Och som sagt, skaka, skaka, skaka. Det är en glasflaska. Skitlyxig, fy fan vad de är snygga. Och I'm very excited. Det är 80 ml då, ändå ganska bra. Vad är det i den då som kommer att sätta ansiktet? Det är egentligen en ganska lystergivande glycerinspray, lite lik Fix Plus skulle jag säga. Och glycerin är en väldigt återfuktande ingrediens som också ger väldigt mycket glow. Och den är lite klibbig och kladdig, vilket gör att sminket håller bättre. Men alltså, det är ingen direkt det är inte så jättemånga fler ingredienser som jag känner igen som kommer att sätta sminket. Doesn't matter. Men jag kör på ett lager med den här och låter det torka medan jag gör mina ögon. Wear testet kör vi starttid 14.00. Klockan är lite senare än det. Och sen så ska vi se hur det ser ut. Ni kommer få en liten check-in kort efter att jag gjort klart ögonen. Och sen så kommer ni få fler check-ins under dagen. Men nu kör vi lite mist såklart. Tjena, tjena! Nu är jag tillbaka. Jag gjorde en blå eyeliner för ett tag sedan. Det här är powerlinen ifrån Gloss Gods. Det är i färgen Brave. Super nice. Alltså, jag har haft en sminke på mig nu i typ kanske lite mer än 2 timmar sedan liksom applicerade foundationen. Och alltså, den ser sjukt fin ut. Alltså, sminket ser utmärkt ut. Men, på mina torrfläckar, som i och för sig är mest för att jag har varit förkyld och så ser det... Började se ganska crusty ut. Ingen katastrof. Ingenting så. Alltså jag känner mig jättefin. Och den här, om man gillar den lite mer naturliga matta looken. Ni vet att jag är all about the glow. Men om man gillar den, då kommer man att älska den här foundationen. Jag är i chock över hur otroligt tunn och lätt jobbad den var. Alltså jag kan inte släppa det. Och jag känner mig sjukt snygg. Så, det har gått som sagt lite tid. Ni kommer få en check-in till innan jag lämnar mitt hem om några timmar. Nu ska jag faktiskt spela in adventskalender, de har ni redan fått på kanalen. Så får vi se hur det blir, men alltså, wow. I really like it so far. Jag har ingenting mer negativt att säga än att det är lite torrt på mina torrfläckar. Okej, det här är med min iPhone. Det har gått typ 6 timmar nu. Jag ska ge mig iväg, jag har filmat massa, här ligger lite kalendergrejer som ni säkert har sett på kanalen redan. Basen ser fin ut, inte perfekt men fin. På mina såna här mest crusty ställen. Alltså med andra ord, där jag har liksom som torra. Där är den inte jättefin. Om jag inte tittar där så tycker jag allting ser jättefint ut. Gud vad det här ser kaos ut. Skitsamma, men det ser bra ut tycker jag. Jag tycker att den är jättefin, jag tycker jättemycket om dem. Jag ser fram emot att leka med dem mycket, mycket mer än så här. Men nu ska jag iväg äta middag med min tjejkompis. Gå på spöktimmen livepod och lite så. Så får ni se hur det ser ut ikväll när jag är hemma igen. Åh herre min gud vad sliten jag ser ut. Okej, klockan är nu 10:30 typ. Och jag glömde nästan bort, det är därför jag står i mitt badrum, att jag gör en check-in. Men vi är alltså på Gucci. Jag sitter med själv i spegeln. Mitt bränsle gör hela ont. Basen, allting som har med basen uppe på, bronser, råset etc. Svinfint. Jag har lagt sig lite under mina ögon och lite ögonskugga och så har åkt ner. Jag ska ta bort mina fransar så att det inte blir någon skugga. Jag tappade dem båda, utmärkt. Det ser bra ut. Alltså jag har en fin lyster i huden tycker jag själv. Jag har gnagit av lite, men jag hade mössa på mig lite stund förut för det var lite kallt. Men generellt väldigt fin. Jag kan säga det
här och nu. Jag tycker jättemycket om alla produkter. Ingen av dem sticker ut som dåliga. Om de är värd prislappen eller inte, det kan bara du avgöra. Det kan inte jag avgöra åt dig. Så är det alltid när vi pratar, speciellt så här dyrt smink, vad du tycker är värt eller inte. Förpackningarna är fantastiskt fina. Jag gillade hur de applicerade. Jag ser jättemycket fram emot att testa alla de här produkterna med andra produkter, typ som jag brukar använda. Jag vill använda, eller jag vill testa basen tillsammans med krämprodukter. Ja, men du vet så. Men förutom på de här ställena där jag obviously är väldigt väldigt torr, som jag hoppas att ni ser här, så ser ju basen väldigt fin ut. Lite fläckig kanske, men jag har varit på, haft som sagt både mössa, alltså en fläckig menar jag här uppe, ser ni, precis vid mitt hårfäste. Jag både har säkert pillat mig i håret och sådär. Men alltså generellt tycker jag den ser skitbra ut. Färgmatchen på foundationen är ljuvlig. Och jag gillar den verkligen. Som sagt, ser ganska sliten ut nu, but that's fine, klockan är väldigt sent. Så jag hoppas att ni gillade den här lilla videon med Gucci makeup. Vill ni inte testa något mer lyxhus framöver, så säg bara till, så fixar jag det. Nu ska jag tvätta av mig sminket och gå och sova.